Hej på er alla. Roligt att se er igen, även fast jag inte ser. Tack så jättemycket för uppmuntrande ord och alla krya på dig meddelanden som har kommit in här i kanalen. Jag känner stor tacksamhet och känner mig jätteglad att det finns de som bryr sig och att det inte, ja, att det finns de som undrar hur jag mår. Och jag kan säga nu att jag mår riktigt bra, kan jag säga. Jag har alltså varit med om en skidolycka. Jag åkte slalom i Branäs. Och så. Då är vi i Branäs. Härligt väder. 23 grader i botten. This every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Och ramlade ganska illa så att jag låg avsvimmad en liten stund. Under den stunden så har man förmodligen nog inte fått någon kontakt med mig. Och därför har man tillkallat helikopter och ambulans samtidigt. Nu jobbar jag på ambulans, eller har gjort det, jag har jobbat på ambulansen. Och så har jag jobbat på larmcentral så jag vet ungefär hur det går till. Jag skulle tro att man har liksom sett att jag inte var kontaktbar i backen. Jag har slagit i det här. Nu har jag hämtat mina nya glasögon. Men de här glasögonen slog in här precis. Så att jag har... Det enda jag kände när jag vaknade sen. Det var att hela detta var helt totalt igensvullet. Det är vad jag kommer ihåg. Men det som hände. Det var att jag stoppade Patrik. Vi åkte upp i backen. Körde ner nästan ända hela vägen ner. Det går lite fort när jag kör. Jag kör snabbt och jag kör fort och jag tycker om att svänga och njuta och det var nypistat och allt var så fint. Allt var så perfekt och jag kände, åh vad underbart att åka skidor. Det var solsken. Så vackert. Det var en perfekt dag. Jag skulle köra 5 kilometer på eftermiddagen. Slalom förmiddagen, 5 km längdskidor på eftermiddagen. Vi bodde i en jättefin stuga tillsammans med Patriks barn. I alla fall två döttrarna och respektive och barnbarn. Så mysigt. Ja, i alla fall. Vi är uppe i backen, vi kör och jag signalerar till Patrik att nu får vi vänta lite för att nu börjar känna mjölksyran komma. Och jag hade ramlat 2 gånger tidigare på skidorna. Under de här dagarna. Så att jag var ändå så här, nej men nu får vi pausa lite. Vi tar en våffla eller tar en kaffe eller gör någonting. Pausa bara. Så att vi... Jag sa till dem att nu pausar vi. Och då åkte han i förväg. Och sen körde jag. Och det kom snabbt upp i en hög hastighet, minns jag. Och sen så var det lite moddigt länge ner i backen. Förmodligen i något... Någon passage där var lite brant, lite fort, lite moddigt. Där stöp jag. Och sen minns inte jag någonting mer förrän det satt en kille från skoten bredvid mig och kände igenom mina armar och ben. För att känna om jag hade ont någonstans. Och då svarade jag honom uppenbarligen. Senare fick jag veta att helikoptern hade seglat över och var på väg att landa för att ta mig. Förmodligen så var det för mig. Men när jag då vaknar så har de säkert vänt helikoptern och tänker att de tar mig med ambulans istället. Så det var två ambulansgäng som jag mötte upp där i den här stugan. I sjukstugan där nere i Branäs, var nu det är någonstans. Man klippte sönder mina kläder och man spände fast mitt huvud och som sagt, allt det här var ju tjockt som helst. Det var det enda jag kände. Jag kände liksom ingenting annat. Men det som hände var dels att jag svimmade. Så jag var avsvimmad ett tag, verkar det som. Jag har i alla fall ingen minne av att jag pratade med någon. Patrik kom ju traskandes
nerifrån. Han har snowboard så han tar av sig den och så går han. Och det tar en stund innan han kommer upp till mig. Och sen tar det en stund innan den här skodekillen kommer fram. Så att jag misstänker att det liksom har tagit sin lilla tid då. Och i alla fall så kommer jag till sjukstugan där de då spänner fast mig ordentligt med huvudet för att inte riskera att jag har någon skada i nacken eller halskotpelaren. Sen åker jag då, kör mig, går fort till Torsby. Det visade sig att jag fick en hjärnblödning. Jag fick en liten hjärnblödning och en rejäl hjärnskakning. Och den här hjärnblödningen har jag egentligen inte haft några symptom av. Utan jag har inte haft några sådana här symptom som man har när man har stroke och så vidare. Där man förlorar neurologiska bortfallssymptom i kroppen. Där man blir svag på ena sidan eller sluddrar eller något sånt där. Jag hade inga sådana symptom. Men jag hade en liten blödning på ena sidan och på vänster sidan. Hade jag en blödning. Så jag låg på IVA en natt. Och mådde ganska bra på IVA. Tyckte det var helt okej. Jag var ju där helt totalt blå. Inte totalt blå, men jag var väldigt svullen och så. Men annars så mådde jag ganska så bra. Förutom att jag var omtumlad och lite chockad fortfarande. Sen fick jag flytta till vårdavdelningen. Och sen fick jag flyg till ambulansflyg till Landvetter. Och sen komma till en vårdavdelning i Alingsås. Jag fick samtidigt som detta förmodligen en glaskroppsavlossning. För jag har symptom av det. Det blixtrar. Kommer blixtrar uppe på här och på sidan. Så att jag såg till om att jag behövde komma till en ögonläkare. Och den ögonläkaren var ju i Borås. Så att jag fick skrivas ut från vårdavdelningen. Min son fick hämta mig. Vi körde till Borås för att få träffa en ögonläkare. Och ögonläkaren frikände. Näthinnan sitter kvar. Du kan åka hem. Så jag åker hem. Den ansträngningen gjorde att jag fick åka till akuten igen på lördag morgon. Jag mådde så fruktansvärt illa och hade så ont i huvudet. Så att då var jag tillbaka till akuten. Och jag tror jag upplevde mig själv faktiskt var den som var sjukast av alla som låg på de här britsarna på akut. De andra satt ju upp och jag mådde så illa. Jag kunde inte gå, kunde inte ta mig till bilen på att ta rullstolen. Så jag blev hemskickad i det läget och det förstår jag. För att hjärnskakning och den, man gjorde också naturligtvis en kontrollröntgen av hjärnan, men den såg bra ut. Jag förstår att jag fick åka hem och är tacksam över det, för sen efter några dagar senare så var det här över. Det som är nu, det är att jag har varit extremt hjärntrött, vilket jag får räkna med att få vara ett tag. Jag minns första dagen på IVA så kom jag ihåg att jag tänkte på min mobiltelefon. Att jag tänkte att Patrik går ju tillbaka till Branäs när jag låg i Torsby. Och jag tänkte på min mobiltelefon och momentant samtidigt som jag tänker på mobiltelefonen att jag skulle kanske ta upp den. Så mår jag illa. Jag mår illa och får liksom den här, jag får panik. Jag kan inte ens tänka tanken att plocka upp telefonen och titta i ens telefon. Det går inte. Det var en så märklig illamående känsla av att tänka på sin mobiltelefon eller tänka på att läsa någonting överhuvudtaget på en skärm. Och det är ju det man ska undvika. Så det har jag försökt undvika nu och titta lite igen i telefonen sen när jag mådde bra. Igår var jag ute och hjärntränade för första gången. Jag åkte och hämtade mina glasögon som jag fick nya. Och idag har jag varit PR-husbilar. Så det var en trevlig hjärnträning. Som sagt. Det tar ett tag innan man är färdig. Kommer igenom det här. Det här var en kämpig grej. Alltså jag är ju hel. Jag är hel i kroppen. Jag är hel i hjärnan. Jag har min hjärna med mig. Jag har inga skador. Så att jag är otroligt tacksam för att det gick så bra som det gjorde. Det hade kunnat gå mycket värre. Men jag tror inte. Att jag vågar åka slalom igen. Tyvärr, ska jag säga. Jag älskar att åka slalom. Och jag tror att jag måste faktiskt tänka om det. Jag får åka längdskidor. Det är inte mer än det. Jag kan också köra lite saktare. Det kan jag.
Som jag upplever nu då, 2-3 veckor senare, det är att jag är fortfarande väldigt hjärntrött och behöver hjärnträna. Jag behöver liksom komma och se och höra miljöer och kunna tänka på saker, flera saker samtidigt och såna saker. Att kunna ha tvn på och ändå kunna konversera med någon. Alltså, det jag har märkt har varit jättejobbigt de här första dagarna. Att liksom orka med ljud. Patrik har någon konstig vana att sitta så här. Det går ju inte. Det klarar inte jag alls. Det vi skulle ha gjort den här helgen egentligen, det var att vi skulle till Falköping, Stenstorp och stå och möta kunder i butiken på Erikssons husbilar och husvagnar. Vi skulle stå där som Arnstrands husbilsresor. Vi skulle berätta lite grann om våra resor och vilka vi är och vad vi tycker om våra husbilsresor. Vi skulle filma deras bilar och göra en film om dem. Som de skulle använda som reklamfilm själva, tror jag. Och det var ju, hade ju varit jätteroligt. Men tyvärr så blev det inte så. Jag har inte klarat av det. Hade inte orkat. Så att det får bli en annan gång, hoppas vi. Verkligen hoppas vi. Men nästa helg ska vi inte ut och åka med husbilen. Det finns de som klagar på att vi inte ut och åker med husbil. Och ni behöver inte titta. Ni behöver inte följa oss. Vi åker med husbilen när vi kan. Och nu kan vi inte nästa helg. Utan helgen efter det, då är det påsk. Då ska vi åka iväg. Och då ska vi faktiskt till Tenhult och träffa Kabe. Vi ska till Kabe-fabriken. Dels så ska vi byta stolar och byta och fixa det här ljuset. Och sen ska vi helt enkelt, hoppas jag, att vi ska få se, att vi ska få se fabriken. Det är ju det största, det är ju det viktigaste, känner jag. Skapa lite kontakter där. Det ska bli jättekul. Idag har vi också hjärntränat på PR husbilar, som jag sa. Och så mycket fint i den butiken. Så titta gärna på det. Så hörs vi snart igen. Kom ihåg att ni som vill prenumerera, ni som vill och tycker om våra filmer, titta gärna vidare. Ha det bra. Hej då! Men vi skulle ha den under ljuset för att det inte skulle bli märken i... Alltså... Folk fattar inte. De som har såna här butiker, de borde komma hit på någon slags studiebesök. Kolla här hur fint det kan vara när man kommer in i en butik. Va? Men ser du liksom hur folk har, liksom, hur man har tänkt till här och gjort snyggt och lagt fram alla grejer. Det är en kvinna som jobbar. Portabel gasolgrill. Oh, sorry, ska vi gå upp först? Vänta då. Vänta på mig. Ska du hålla det? Ja, jag ska hålla det. Panta Anna-Karin inte går. Mycket bilar inne nu. De har till och med inrett med små palmer. Eller palmer var väl en överdrift. Någon typ av växt. Här ska vi se. Här har vi såna. Patrik, kan du komma lite? Kolla här, vad bra. Så får man ner dem liksom i båda mycket. Dessutom är de lite större.
Så de ramlar ju inte ner. Med like. Finns de här i plast? Jag tror inte riktigt på det. Ja, innan man pizza.